Igen! Aj, så jävlar! Vad är det? Vad hände? Nej, men... Oh, jag tappar röret. Asså, gör det ont? Nej, jag har inte... Nej, jag tappade inte. Det bara gled på något sätt, jag vet inte. Kunde du inte somna igår heller? Ja, är det pappa? Men du, han gick i pension för 5 år sedan. Varför skulle han vara kvar om han litade på mig? Men du, vi har pratat om det här förut. Jag förstår inte. Varför tror du inte att de tycker om det? Därför att så fort jag frågar någonting, då tittar alla på mig som jag borde... någon slags jubelidiot. Du, tror du att det skulle kännas rättare om vi inte sov precis ovanför pappas kontor? För jag tänkte att vi skulle kunna sälja villan. Ja, pappas kontor, det är väl ändå mitt kontor nu? Det är det jag pratar om. Jo. Vad tror du? Kommer att synas där? Ja? Theo, hör på mig. Ja. Älskling, du har fått partiet att öka med 8%. Det är klart de tycker om dig. De älskar dig. 8%? Vad är det för fel på folk? Jag skulle inte rösta på oss om det var val idag. Nej, men folk är inte som du, Jan-Erik. Folk, de älskar honom. De tycker att han är naturlig. En iller är naturlig. Djur som kryper fram under stenar i skogen är naturliga. Vi sätter ju inte dem som partiledare för det. Det kan väl finnas andra egenskaper som är viktiga i sån här... Jag är ledsen att jag är sen. Hela stan är full av köer. Ligger vi efter? Nej, det är ingen fara, men det är nog bra om vi sticker på en gång. För att killen som ska plåta har klämt in det här mellan 2 jobb, det är nog att vi är tid. Fotokampanjen heter Ett parti för alla generationer. Det är nämligen så att en av våra väljare är Sveriges äldsta kvinna, Alice Mangren. Där har vi hennes dotter, hennes dotterdotter, hennes dotterdotters son Alexander, han är 6 år. Temat är 4 generationer demokrater. Det är ett sätt att marknadsföra och lansera vår nya partiledare. Det där är jag. Det där är du, ja, och som grundare av partiet. Och det där skulle vara jag. Jag är ledsen, Jan-Erik. Vi kan inte göra någonting åt det. 8% vore ju självmord för partiet och peta honom nu. Men du får i alla fall vara partisekreterare. Tills vidare. Vad fan är den vikande opinionen när man behöver den? Jo, vad jag menar är så här, att du ska sätta ner foten och säga: jag heter Theo Rosén, jag är partiledare. Du ska visa att du vet vad du vill. Jo, förstår men... du? Ja, men jag gör ju det, men det är ofta som det inte märks liksom. Ja, men nu har du chansen. Ja. Du vet, det finns bara ett sätt att få min pappas förtroende. Och det är att förtjäna det. Ja, jag vet det. Och det finns ingen plan B, va? Nej, okej. Jag heter Theo Rosén, jag är partiledare. Ses ikväll. Hej. Ja, jag hade ju inte oroat mig så om det inte var för att tanten var Lisa Laurells mamma. Och om det inte var för att hon fortfarande var vår största bidragsgivare. Och om ni inte hade varit tvungna att ha med er Theo. Ja, men han kanske kan växa in i rollen. Jag menar, alla är ju faktiskt barn i början. Theo är inte i början, han är över 50. Ja, men vi kanske överdriver. Vad vet vi? Han kan ju faktiskt överraska oss. Glömt? Har du glömt att det var idag? Nej, inte glömt, utan det var mera en tillfällighet. Alltså, vad är det heter när man inte kommer ihåg? Det är konstitutionsutskottsförhör. Vi gick ju igenom det här igår. Du visste, han visste. Ja, herregud, ni måste ju vara härifrån senast om 4 minuter sedan. Du är politiker, Theo. Ja. Politiker har kostym. Ja, absolut, visst. Men ja, jag fick kaffe på den så att... Den? Har du bara en kostym? Nej. Den andra är ju i Västerås. Ja, du vet, jag var ju tvungen att ta med det viktigaste. Och då väljer du en vinröd morgonrock i frotté. Ja, det hampade sig så lite. Okej, fokus. Storlek. Storlek? Ja, vi får ju bjuda hit någonting. Storlek 52, krage 40, korta arm 2 centimeter. Jag går och ringer direkt. Fotografen kommer att hänga oss, kan jag meddela. Jag lovade att han skulle kunna vara klar senast klockan 12. Vi gör så här. Jag åker i förväg och skärmar honom lite. Du kommer efter så fort du kan. Ja. Och inte i den där. Fotografen har ringt 8 gånger och frågat var du är. Ja, var var det någonstans då? Ja, det vanliga såklart. Möten och sammanträden.
Du är oerhört duktig när vi ljuger. Ja, tack. Jag hoppas du förstår hur viktigt det här är för partiet. Tanten ni ska möta är Mark Laurels svärmor. Signe. Nej, men väldigt nära. Alice. Precis. Och vi kanske väntar med att spela ner oss igen till efterplåtningen. Okej. Okay. Så, hej. Hej, hej, hej. Det var dottern som ringde. Hon har hämtat sin mamma, men det är tydligen igen tjockt på infarterna. Så att enda chansen för att vi ska hinna det här, det är om vi hämtar ungen själv på förskolan. En liten flicka. Ja, fast en pojke. Precis. Malcolm. Alexander. Så. Ja. Jag heter Theo Rosén. Jag är Demokraternas partiordförande. Theo, ja? Du, allvarligt talat, hur kunde du glömma fotografering som vi har pratat om hela veckan? Jag vet inte. Theo, ja? Du är politiker. Ja? Jag vet inte, det finns inte. Nej, men jag säger, jag vet ju inte. Det är fel, fel. Du vet. Du är politiker, alltså vet du. Ja, du kanske inte kan svara just nu, eller du kanske inte vill föregripa en pågående utredning. Men vet inte, gör du inte. Okej? Okay? Okej, okay, okej. Okay. Alltså, hur kunde du missa en fotografering här som vi har förberett och pratat om hela veckan? Det där är nästan en väldigt viktig fråga. Jag kan tyvärr inte föregripa pågående utredning, tyvärr. Jättebra. Okay. Lycka till nu. Bra. Och du, jag har jättefin hand med barn. Ja. Paula! Paula! Nej, men nu kommer du med. Släpp repet, säger jag. Hör du, Andreas? Hör du? Ja, herregud, jag unga vill ju inte bli lämnade på dagis när saken är klar. Är det, nu släpper du. Sådär, ja. Just det. Theo, ja? Nu var det Gunnar som ringde. Vad ska jag göra? Ungjäveln följer ju inte med. Nej, men kan du inte försöka? Nu kommer du med här. Jävla ung, så. Ja, akta kostymen. Ja. Öppna dörren. Snyggt. Har du ett fint fläck? Tyst. Andreas. Andreas, kan du vara tyst? Vad säger du? Alexander, om du är alldeles tyst ända fram till sjukhus så ska farbror T ordna en glass, okej? Ja. Nu ser jag, lite mutig kommer ganska långt. Tack snälla Theo, nu tror jag inte att vi använder de orden igen, tack. Paula, du oroar dig för mycket, det här kommer att gå galant, jag lovar dig. Han gjorde vad, sa du? Jo, han stängde dörren över fingrarna, men jag tror att allt är helt, men jag är inte säker. Men du, grabben, tänk på vilken tur du hade. Vi ska ju till sjukhuset nu, va? Theo, klockan. Hon är... Nej, men vi ska åka nu. Okej, okay, just det. Grabben, håll i dig nu, för nu ska farbror Theo visa hur riktiga grabbar kör, okej? Okay? Paula. Hallå? Paula? Vänta, du, vad tror du? Om en nyvald partiledare råkar köra över någon, drabbar det bara honom då eller hela partiet? Säg inte att du gillar honom du också. Alla gör det. Han har ett hjärta av guld. Ja, jag vet. Och en hjärna av ädelträ. Tolv minuter blankt. Ja. Är du? Jag glömde visst att säga att det skulle uppskattas om vi kom fram levande till er. Hör du, jag kan min sak. Hade jag bara haft lite tur i min uppkörning, då hade jag varit taxichaufför denna dag. Okej. Okay. Du, nu gör jag så här. Nu ringer jag upp till Gunnar och så säger jag att vi är på väg. Okej. Okay. Theo, Det skulle uppskattas om du höll det så här fräsch resten av dagen. Okay. Ja. Så, du ska inte bry dig om Paula. Hon är lite surkärring bara. Va? Kul att åka så här fort, va? Så, då kan du komma ut här, ser du. Theo, har du en aning om hur mycket den där kostymen kostade? Men det var väl inte mitt fel heller. Herregud, alla ungar älskar att åka rally. Men inte barn som har anlag för åksjuka. Nej, men normala barn, herregud. Hur ska jag kunna veta att vi hade fått ett defekt barn? Vad är det nu? Snälla Theo, ja? Så kan du påminna mig om att vi ska prata lite termer inför mötet med Handikappförbundet nästa vecka? Ja, visst. Hallå, hej du. Nu är det jag som ringer här. Det har hänt en liten olycka. Herregud, jag visste det. Är det någon som är skadad?
Är han skadad? Nej, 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 det är inga skador. Och barnet mår bra. Ja, det stora eller det lilla? Skitsamma, jag hinner inte förklara det just nu. Nu är det så här. Theo behöver en ny kostym. Igen? Fråga inte. Vi skulle varit där för länge sedan. Skulle du kunna vara så snäll och komma hit med en? Ja. Ja, jag hängde in en extra övernattningslägenheten. Sonja kommer och öppnar. Ja, okej då. Tack, då möts vi i entrén om en liten stund. Paula, säg ingenting till Gunnar i bussen. Theo, ja? Ta med dig killen och åk upp till våning 4. Mm. Där möter du Gunnar och fotografen. Ja, just det. Ja, tack. Ja, jag är ledsen Sonja, men han spiller ju ner sig så han borde få en spark direkt istället för kostym. Ja, men det vet ju du som är gift med honom. Jag förstår inte varför du inte valde mig istället. Dig? Ja, jag skrev ju det där brevet på seglarlägret. Kommer du inte ihåg det här? Men du var ju 8 år och jag var kursledare. Ja, men en 8-åring med siktet inställt. Det hade varit ett gott parti för dig Sonja. Blivande partiledare och allt. Så vitt jag vet är jag gift med nuvarande partiledare. Det smäller väl ändå lite högre. Theo är ingen partiledare. Han är snälla Sonja, kom igen. Du vet lika väl som jag att det var ett misstag alltihop. Han måste ju bort såklart, för partiets bästa. Jan-Erik, nu får du vara tyst. Theo har räddat det här partiets siffror. Okej, han kanske begår något litet misstag ibland. Han kanske spiller lite, vad spiller han? Kräks. Ja, han kanske spiller lite... Kräks? Han lyckades fånga hela Mark Laurels dottersons frukost i knät för ungefär 10 minuter sedan. Där ser du själv, inte kunde han rå för det. Va? Du söker fel. Theo är både duktig och pålitlig. Jag tror inte han kommer att begå några fler misstag. Hejsan, hejsan. Nu ser du, nu är det bråttom som bara den. Så. Hiss. Kul va? Spännande. Hörru du, vi säger ingenting till mamma om det där som hände i bilen va? Det kan ju vara din och min lilla hemlis. Vad fan går inte hissen för? Så, hojsan. Ja, ja, ja. Jaha. Akta lite för farmor här nu så. Så ja. Ja, ska jag hjälpa till kanske lite grann? Där. Oj, förlåt mig. Förlåt mig, förlåt. Vänta, jag är bra på sånt här. Ett litet ögonblick. Ja, nej, men vi gör så här att det finns så mycket bra folk i vården så att jag tror vi gör så att ni går till andra våningen där. Så. Kom, kom. Från rikets säkerhet, från akutläge. Kräkspojken! Vänta! Vänta då! Tjena, jag står och väntar. Livet passerar revy. Jajamensan. Nej, jag ska vi ta. Kila vidare. Ja, inte kila vidare på det viset utan mera ta trappen helt enkelt. Bara en gång till. Klockan är över 11. Vi skulle varit klara för en halvtimme sen. Jonathan. Vi kan absolut ringa någon annan. Men det finns en anledning till att vi valde dig. Du gör ju saker med ljus som ingen annan kan. Vi var bara så oerhört stolta över att du ville jobba med oss. En kvart till. Max. Det är allt vi behöver. Jag undrar, har du möjligen sett en liten gul sak? Alltså så här hög någonting. Pojke. Nej. Nej. Hörru du, om det är någon som lämnar in honom så kanske du skulle kunna ta och slå mig en signal. Du ska få mitt nummer här, det är ganska viktigt. De där är inte tillåtna här. Va? Mobilen. Alltså nej. Okej, nej, det ska aldrig användas. Nej. Men du skulle kunna faktiskt ta och ropa om det är någon som lämnar in honom. Okej, tack så. Hej älskling, det är jag. Du, det har hänt en liten grej här. Jo, men jag hörde. Va? Om pojken. Har du redan hört? Vet Gunnar om det? Det vet jag inte. Jan-Erik var här och berättade. Men herregud, pojken blev bilsjuk.
Jag sa till honom att det inte var ditt fel, att de måste våga lita på dig. Du klarar det här, inte sant? Precis, just det. Theo, kom igen nu. Du fixar det här. Du är partiledare, eller hur? Ja. Ja, vad var det du ville? Nej, jag ville bara ringa och höra hur det var. Okej, puss puss, jag måste chilla nu. Hej då. Hej Gunnar. Hej, hej. Har det hänt något? Hänt? Nej, det här har inte hänt någonting faktiskt. Bara för att jag råkar vara lite sen så tror du att det har hänt någonting. Ja. Nej, för 17 hakar. Här är allting under total kontroll. Jag har ju grabben här till och med. Hur mår han? Han mår bara fint. För prima, prima liv, fina fisken. Han springer omkring som en liten råtta överallt här. Ska du säga hej till farbror? Ja, nej, Gunnar. Jag sa inte till dig. ska du hälsa fram den där? Kom då. Nu ska vi se här vad fint det blir här. Mm, hej. Gunnar, ja. Jag tror att det bröt så jag kom in i tunneln här så det är dålig täckning. Så att, Du vet att de där är inte tillåtna här. Ja då. Nej, den här är inte ens på. Dessutom den är väldigt, väldigt liten. Så att jag skulle hemskt gärna vilja prata med dig mera. Eller med er båda. Men som sagt, jag tror jag kilar upp till nästa morgon. Här, 6000 spänn plus skjortan. Tack, vad du är snäll. Du, dottern och dotterdottern ringde. De vet inte var de ska. Kan du möta upp dem? De är i kafeterian. Är det mitt jobb, tycker du? Gunnar är redan på plats. Han och fotografen, de är i upplösningstillstånd. Jan-Erik, vi är redan en timme sena nu. Theo Rosén är här på sjukhuset för att delta i en fotografering med en av våra äldsta medlemmar. Han har alltså inte råkat ut för en olycka. Grabben! Grabben! Theo! Ja. Ah, där är du, vad bra. Här står jag och här kommer du, vilken tur. Vad håller du på med? Jag har försökt ringa dig flera gånger. Ja, men det är batterierna, vet du. De också är nere i mottagningsförbud här. Den hemla massa pacemaker som... Jaha, Gunnar ringde. Fotografen ger oss 10 minuter, sen drar han. Ja, jag förstår. Ja, har du träffat dem ändå? Ja då, som hastigast. Eller jag inte riktigt ännu faktiskt. Jag har haft en del att stå i, kan man väl säga. Okej, Alexander, var är han? Fotografen? Killen, lillkillen, var är han? Nu hör inte jag vad du säger faktiskt. Theo, du har ju koll på... Har du koll på Alexander? Ja, det där är en absolut berättigad fråga. Men jag kan självklart inte föregå utredningen på det viset, va? Det förstår du själv. Ja, men för helvete, ja, men... Theo! Okej, jag tappar bort honom lite, det gjorde jag. Kom. Ja. Ja, det var verkligen jätteskönt att ni kunde hämta Alexander åt oss. Det var ju bara roligt. Vad bra. Ja, för han kan ha en viss tendens att bli lite åksjuk ibland. Jaså, ja, nej, det var inga problem alls, förstår du. Han var en riktig liten solstrål. Berätta, hur är han? Är? Ja, Theo Rosén. Är han som han är i TV? Jag menar, har han samma värme, utstrålning, samma trovärdighet i verkligheten också? Låt mig säga så här att Theo Rosén har ännu fler sidor än vad vi får se på TV. Alltså, ni måste ha världens bästa jobb. Ja, visst måste vi. Hej Gunnar. Herregud, vad håller du på med? Jag har försökt ringa dig i över 10 minuter. Ja, det är helt och hållet mitt fel. Gå och hälsa på tanten. God dag, tant. Mitt namn är Theo Rosén, Demokraterna. Han har kräks på kostymen. Han såg trevligare ut på TV. Ja, det är så mycket om ursäkt. Skulle inte Alexander komma med dig? Jo, absolut. Alexander skulle komma. Det tror jag absolut. Theo, Var är ungen någonstans? Var ungen är? Nu har vi inte slarvat bort Mark Lorells dotterson. Nej, alltså, slarvat bort. När som helst kommer hans mamma dyka upp här tillsammans med Mark Lorells fru. Vad tycker du vi ska säga då? Hörrni, jag är ledsen, men vi kan inte vänta på Alice längre. Hon måste till röntgen nu. Vi blir inte borta länge. Jag är tillbaka med henne så snart vi kan. Ja, vad fint. Tack så hemskt mycket. Tack. Ja, det är underbart. Underbart. Svensk sjukvård när det är som bäst, va? Gå och ta på. Okej, hörrni. Är alla klara nu då?
Vi väntar fortfarande på grabben. Det är inte han som håller på våningen ovanför. Håller på? Ja, då kan kring en grabb i rullstol där uppe och försöker köra på folk. Ja, men det är klart det är han. Jag går och hämtar honom. Tack så mycket, Theo. Du stannar här, gör det du ska, så går jag iväg, okej? Okay? Får jag bara säga, vi är ett underbart team. Vi klarar av det här. Absolut. Tack så mycket. Du har inte mitt barn om du tror det i alla fall. Passa på att be journalister att verkligen respektera sjukhusets policy vad gäller patienternas integritet och inte komma in på avdelningen. Ja, alltså, det är ju inte så att Theo är patient. Det är han ju inte, tvärtom. Inte tvärtom kanske. Han skulle ju gärna vara patient på ett sånt här välskött sjukhus om man hade varit sjuk, vilket han ju alltså inte är.